flickor för vi älskar gruv och ljus. Vi var alla söta flickor, har du lockats till teaterns brus. Vi nu är på scenen i rippar med riktig snäpp. Och vi sjunger vi rippar på vår lilla käpp, lilla käpp, lilla käpp. Jag tror det här. Vad har Galjären betytt för oss? Vad har han betytt för oss, tycker han? Ja, för mig har han ju betytt oerhört mycket i och med det att för mig, när jag kom till honom, det var som att samtidigt komma till en teaterskola. Jag har aldrig gått på någon teaterskola, men Galjären var min teaterskola. Men jag har sagt det 3 gånger, teaterskola, ja. Det är hemskt bra också. Jag lärde mig att texta. Och jag fick lära mig att dansa lite. Och den första rollen jag gjorde hos honom, det var på hösten 1935. Det var en talroll. Det var en talroll, alldeles rätt. Och den hette Kokottskolan. Och då gjorde jag en liten kokott, vilket betyder fnask. Jag gjorde den yngsta fnasket, Sara lite äldre fnask. Och Gerard, professorn, som lärde ut. Hur ni skulle vara så. Ja, exakt. Och du då, hur kom du i kontakt med? Jag har kommit på, jag ska tala om att det här är sant vad jag nu säger. Detta ögonblick har jag kommit på att här på Stora Maja före dig och träffade Gerard faktiskt. Ja. Jag tittade i några program hemma och när jag var nyutskriven eller på säga som har suttit inne från operabaletten så ville jag ju komma till revyn och då kom jag hit och då hamnade jag har faktiskt debuterat här som revyartist som 17-åring eller vad jag var och då var det Storan som användes till en Rolf-revy som de gav. Men det var han hade den tillsammans med Gerard. Ja, jag förstår så jag råkade det. Få uppträda med båda dessa båda stora två. Kungar. Och jag vet att jag var så nervös när jag skulle göra mitt nummer. Så jag skakade hela kroppen. Och i programmet stod det sedan mycket riktigt den lilla darrande debutanten Anna-Lisa Eriksson. Det är vi var den nya generationen då, ja. Den gången. Då skulle vi visa framfötterna. Och så sjöng vi. Det är vår generation som står och klappar upp. Vi är kanske ingenting idag, men imorgon kan vi vara bra. Ja, det är vår generation som står och klappar upp på dörren. Hela världen ligger framför oss, vi besegrar den förstås. Med vår ålderskända fräckhet och med spänst i bristerna, plus vår gyllene ungdomstäckhet kan man dö. Ja, det är vår generation som står och klappar upp på dörren. Vi ska klapp, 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 klappa på ända tills ni öppnar dörren. Ja. Och jag kommer ihåg också att den här revyn, den kallades för ett leende år. Och vet du varför? Ja, det kan du berätta. Det var nämligen så, det kanske ni kommer ihåg. Hon springer från mig hela tiden. Men jag ska försöka och klara mig ändå ett ögonblick. Ja. Jo, det var nog, ja det kan jag tala om förresten. Det var 1932, året innan. Det var ju ett grått och trist år. Det vet ni, i synnerhet den äldre publiken, att det var det året som Kryger sköt sig i Paris och det blev ett förfärligt kaos på hela fronten av affärer. Alla var ledsna och nervösa och då tyckte säkert teatercheferna i Stockholm och i Sverige att de skulle ha revyer som skulle bli mer leende. Och då kallade jag Skademumma den här revyn ett leende år. Motsats 32 så blev 33 ett leende år. Och då sjöng vi i finalen. Ja. Det år som gått har varit grått och därför vi föreslår att vi tillsammans nu går emot ett leende år. Säg varför gå och tänka på den snön som fyllde ut i fjol, när hoppet strålande sol emot dig ler. Nej, ge mig nu ditt ord på att du gör ett försök att sprida ditt solsken runt omkring dig.
bara klä dig om du lär dig att vara glad var du går. Vi når ett leende hår tillsammans två. Ja, det där hon, övat på i smyg förstås, den där höga tonen där. Ja, men du, Åke Söderblom, han var ju med i vårt sammanhang den gången också, lilla Åke. Och jag vill minnas att han skrev någon... Han skrev en liten visa till mig som heter Han är precis min typ. Berätta om det. Men då, snälla, kära publik, då måste ni leva er tillbaka till 1933. Kan ni det? Av bönder och adel och prästmän, av sjömän och av hästmän, nu mina små samlade festmän, av mig i en samling ges ut. Din första kärlek var rågblond och lång. Han sjöng för mig när vi dansade någon gång. Hans ord var visor, hans löften var sång. Han var precis min typ. Sen fann jag Kalle, och Kalle min vän. Ja, du vet, jag skulle ha älskat dig än. Men skyll på ödet, och ödet var Sven. Han var precis min typ. Sen fann jag Lars och Knut, och innan dess så blev jag kär i Pär. Ack ja, med Anders gick jag ut på dansen kväll och träffade Nisse där. Ja, men A till B, det kan väl ändras. Han sjöng som Crosby, såg ut som Gavin. Han sjöng om våren, om skogar och äng. Så jag blev festman på en enda refräng. Ja, han var precis min typ. Utav styrman Karlsson med flammor, av festmän och av mammor, jag lärt mig att Karlsöners stammemor är kärleksgudinnan fru Flört. Min sista kärlek, ja, jag minns en så väl. Han var mera fager till kropp än till själ. Han var killens och jag var hans hel. Han var precis min typ. Vi grela stundom, blev vänner igen. Ja, sen blev det då lysning, ni vet, med gåvor i tänd. Den sista söndagen, hans bästa vän, han var precis min typ. Jag rår ej för att jag i samma stund blev skutan i hans hamn. Ack ja, trots att vårt linne var för länge sedan märkt med annat namn. V till C, det kan väl ändras. Vi gick i kyrkan där man viger sig. Han frågade, vill du? Men jag svarade nej, när jag såg prästen som tittade på mig. Ja, han var precis min tur. En film som jag tror heter Kyss henne, eller något sånt. När stjärnor på himmelen dalar, jag önskar dig guld, jag är nöjd. Mitt silver, ty silver, det är att tala. Du bara sagt på sin höjd. Vi har så mycket att säga varandra, men det blir ingenting, ingenting sagt. Och dock har amor hos oss som hos andra i hjärtat någonting. Någonting lagt. Men om i blindo i kärlek vi vandrar, kan också stomma vi går på vår jord. Vi har så mycket
att säga varandra. Men allt det där vi nog sagt ut.